Michael, John Lux ska vara patlon. Är du en fjäppare av honom? Man inrömmer, jag känner inte en sång. Ja. För kunde Asgården så vanta och immun till det som du fick från honom. Well, jag hörde på onkel Mockhut, blacka och tomater och så. Det är really cool. Men annars så för helvete. Alltså det förväntar reinderska metall. Vi är så fär nu i Rejan hattekväll. Till kört där rönderska metall kan man säga. Till alla söka. Och alla söker ta dräcker man vatten eller hur gör det? Kan det av koppen där? Jag dricker vatten till att torrlagter. Simpelt. För nekva att det dräpte uppenbart. När fick så för nekvar då? Kan eller hur gör det? Nej, det är en 8 månader sedan. Du har så att hon har stått, ja. Du har så ombart öliga tystur. Det här är standa nökerlös. Ja, men alltså, det här program, you know. Kan jag förstå att annars att göra alla söker? Det är ett vintern blir så hanta så för jag hanta så det är smart om det inte. Kan alla söker? Tack Lomada.